Åh nej, det där är inte bra. Åh fuck. Allting som kunde gått fel skedde nyss. Hallå där, Chatt och Blåbär. Nej, cringe, det var inget. Det var fan inte igår. Det var förra igår. Ja. Hej. Jag klagade förra avsnittet om att jag vet inte hur man inleder ett avsnitt, för det tar så lång tid för mig att spela in avsnitten, så jag glömmer alltid bort. Jag borde inte spela in just nu. Det är liksom, klockan är 12:30. Jag ska jobba imorgon. Men jag är på bra humör nu, så vi kör ändå. För det är inte hundra på att jag är på bra humör efter imorgon efter jobbet. Det var inte planerat, det skulle ta 3 månader tills jag släppte nästa video, men det hände en jävla massa. Jag skulle prata om det här på slutet av videon. Ska jag ta det först, jag slipper ta det på slutet sen. Julkalendern. Julkalenderspel. Det ska vi spela idag. Det blir ingenting som jag sa förra avsnittet, för det tog alldeles för lång tid för mig att lägga upp nästa avsnitt. Vi tar det här först, ärligt talat, så jag bara får det ut ur systemet. Det var inte planerat. Spontant städa lite. Jag säger det här varje jävla avsnitt. Det hände en jävla massa efter förra avsnittet. Det hände alltid saker i mitt liv. Efter jag släppte det förra avsnittet av Nostalgitrip så blev jag... Jag mådde skitdåligt, ärligt talat. Jag fick typ en identitetskris, kan man säga. Eller nej, alltså inte en identitetskris. Jag hade jättemycket ångest över typ allting. Bara att liksom existera gav mig ångest. Existenskris kan du kallas för också. Det var det ordet jag letade efter. Så jag gick till vårdcentralen. Det var liksom den ångest jag kände av. Den lugnade sig aldrig. Jag hade ångest verkligen 24-7. Den lugnade sig aldrig. Det var liksom spänd över bröstet. Jag hade liksom som ett tryck över bröstet. Och... bara liksom fick panik att liksom, kommer jag dö nu eller vad fan kommer hända? Så jag gick till vårdcentralen och fick gå typ 2-3 gånger i veckan dit. För de tänkte att jag hade väldigt högt blodtryck också. Och så började jag hosta en jävla massa. Så jag var osäker om jag liksom hade corona eller inte. Det hade jag inte, som tur var. Men efter ungefär 2 månader av en jävla massa tester och allt sånt där, så fick jag reda på att jag har astma. Kul att de vet det nu hostar jag mindre i alla fall. Sen var jag inte på rätt medicin heller för blodtrycket. En antidepressiv jag tog gjorde inte saken jag skulle göra, så vi bara kastade ut den helt. Och sen mådde jag mycket bättre. Men sen har det hänt lite positivt också under den här tiden, vilket jag inte hade planerat på att prata om, men jag får väl göra det också. Ungefär när allting började falla på plats igen så hittade jag någon också som har tagit väldigt mycket av min tid, för jag har inte kunnat tänka på någonting annat än honom. Ja. Jag kan prata om det i flera timmar om jag nu skulle vilja det, men jag känner det att jag borde spela in det här avsnittet, för jag vet inte hur långt det kommer ta, och jag vill gärna få lite sömn innan jag ska jobba imorgon. Det ni behöver veta i alla fall att jag har mått dåligt under en period, men jag har sökt hjälp till det, jag har fått den hjälp jag behöver, jag mår mycket bättre nu. Jag är liksom, jag har aldrig varit så lycklig hela mitt liv, ärligt talat. Jag har inte sagt vilket spel vi spelar idag, herregud. Nu får vi sätta igång. Idag ska vi spela Kasper. Idag ska vi spela Kasper i Nudodalen, ser ni? Kasper i Nudodalen. Det är julkalendern från 2001. Det har gjorts utav Young Genius och Vision Park och SVT. Kasper i Nudodalen var alltså julkalendern 2001. Den gick på tv. Jag har 0 minne av den. Men jag har spelat det spelet väldigt mycket när jag var yngre. Även efter 2001. Men jag har inte kört det på minst 10 år, tror jag. Så det här blir jävligt intressant att se. Så vi sätter igång. Jag passar också på att ta av den här tomteluvan. Det kommer bli väldigt varmt här innan. För den här tröjan är väldigt tjock. Jag har elementet på högsta hastighet. Högsta hastighet, nej. Jag tror att introt kanske blir lite cut off. Jag startade upp det här spelet en gång innan, jättelänge sedan. Jag kanske skulle avinstallera det och ominstallera det. Jag vet inte, skitsamma. Vänta här nu. Var de olika djur? Du har valt mål. Då kör vi solen, för den var lite groovy. Vi kan skulle börja med koden, för jag har inte gjort någonting än. Fuska.se, to my rescue, blomma, lampa, skruv. Jaha, man måste trycka vilken, jaha. Blomma, lampa, skruv. Nice, då har vi allting. Perfekt. Då börjar vi. Jag betyder det här, där är du ju. Jag väntar på dig. Oj då. Den kan du använda om du behöver hjälp.
Nej, jag brukar ringa Poli annars. Gå gärna omkring och utforska Nudedalen. Det är en vacker plats. Alltså första instinkten tänker jag, det är... Oj. Julmiddag. Jag vill nog inte börja med 24. Det här är översiktskartan. Här... 19, 20, 18. Vart är ettan någonstans? Hallå? 15, 12, 16, 10. Jag ser fan inte ettan. Finns det ens en etta här? Jag ser ingen etta. Jag kommer att ge dig några uppdrag. Som belöning kommer du att få några saker som du kommer att ha nytta av i Nudedalen. Leta upp Atomragnar och klicka på honom. Alltså hur snygg grafik var 2000. Alltså det här är liksom 20 år gammalt. Det är fan 20 år gammalt, herregud vad gammal det är. Det är jag som är Atomragnar. Liften fungerar inte. Det saknas en tekrok. Den ligger någonstans i byn. Kom tillbaka till mig när du hittat den. Jag har 21, eller 221. Okej, jag sticker härifrån. Hej. Ursäkta. Hej lilla vän. Jag visste att du skulle komma hit. Hej då. Nej, jag vill inte ha någonting med det att göra. Där, tekrok. Nu saknas bara skidorna. Det finns ingen etta, så jag svär. Det är, vart är det? Här. Där. Hur fan nådde de inte där innan? Och sen använder du skidorna på hoppbacken. Aha. Är det där första spelet? Okej. Lucka 1. Nu jävlar. Okej. Okay. Oj, jag måste ha muspekan där. Nej, tack. Alltså man går ju snabbare om man hoppar. Aj. Tyvärr. Fuck. Tyvärr. Nej, men du skojar. Okej. Nu vet jag hur man spelar i alla fall. Gillar att de liksom börjar ramla ner när man går under dem. Men bara, fan. Fin eld, den har jag gjort. Jaha, det var det. Vad är nästa svårighet då? Är det samma spel igen, fast bara lite svårt? Åh, jävlar vad det här. Jaha, man fick inte gå på vatten. Tyvärr. Hur fan ska man undvika det där? Git! Va? Åh, vad nära. Okej. Sista svårigheten. Ibland Nej. Så går det bättre andra gången. Tyvärr. Fuck. Nej. Skitsamma. Du ökar farten genom att trycka på mellanslag snabbare och snabbare. Förlåt, nu blir spam. Nytt rekord. Ja, på 10 meter. Nytt rekord. Nej, fuck. Ibland så går Ey, det nice. Andra gång. Nytt rekord. 76. Kan jag komma upp till 80? Nej, fuck. Nej, det var inte bra heller. Kör en till. Fuck. En till. En till. Ja. Nej, 76. Den har vi smart. Varför har de satt hoppbacken så jävla nära liksom en bäck? Hallå? Jag tappar bort min yxa. Försök att hitta den. Jag måste vakta min skog. Som tur är så är det inte jättemycket att gå igenom. Där hittar den. Nu kan du använda den på träden. Träden blir ved så man kan elda ljusen med. Ja, kan man lägga dem i sådär? Ja, ah, mys. Kan vi elda ner kyrkan? Atomragnar ville att jag skulle bära den här säcken till folkets hus. Den luktar gammal surfisk, tycker jag. Jag får gå fram och tillbaka. Oj! Varför? Fesan. Han är ju vid folkets hus. Varför går han fram och tillbaka? Varför kan inte bara ställa in och bara gå därifrån? Jag tycker att du är jätteduktig. Tack. Om du klarar detta spel så får du plantor som du kan odla fler träd med. Försök att lista ut ordet. Ja. Ja, det har velat. K. Jaha. Bra jobbat! Berg. Bra jobbat! Bra, bra. N. K. Bra jobbat! Nice. Bra jobbat! Bra, bra. Ett ord som ser väldigt konstigt ut om man inte pratar svenska. Nu tror jag Greger har något att säga till dig. Din jävla fitta! Vad håller du på med huggen? Det kan börja snöa idag. Så spring iväg och hämta spaden. Och kom tillbaka till mig sen. Oj! Alltså han fiser varje gång han liksom lyfter på säcken. Spade, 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 spade. Jag får spader. Där. Oj. Vi har ju ingen plogbil här.
Men nu när du har spaden så har vi löst hela snöproblemet. Bra att vi... Oj, fucking barnarbete. Nu får du klara dig själv. Nu är jag en plogbil. Tack pappa. Okej, men lite för luxspel då. Tvåan. Bygg ditt eget pepparkakshus. Först måste du klara det här spelet. Det här känns lite för svårt för mig tycker jag. Bra gjort. Dra och släpp med musen på ditt hus. Jippie. Får man fortsätta bygga på pepparkakshuset om man fortsätter? För det vill jag gärna göra. Yeah! Lite för excited. Ska vara så osymmetriskt som möjligt. Vill jag ha en som går inåt eller utåt? Jag tror jag tar den. Enorm. Bra gjort! Ska en fucking parabol eller antenn? Vi tar antenn för det är retro. Nej du, den har jag gjort. Nu känner jag mig gammal alltså. Ta en antenn för det är retro. Förlåt, det var min kille som skrattade mig. Fokusera! Glasyr eller... Ja, men vi kör glasyr. Klicka på pilen. Men gud vad... Oh my god! What is that? Nej, alltså till och med jag kan göra bättre än det där. Bra, nu fick du en trehelg. Och den där har jag älskat verkligen. Nu ska jag tala om för dig. Du har älskat... Jag ifrågasätter inte. Han verkar fått stock för träälgarna. Men gud vad stort det var. Jämfört med, det är fan större än vad jag är. Vart är lucka 3 någonstans? Akta dig för metkrokar, krabbor och andra fiskar. Jag har det sånt här spel. Ah! Vänta, vad är det jag skulle göra? Ah! Jaha, det bara väglar in. Jaha, det är typ som första spelet. Ja, nu fick jag en träälg. Memorera fiskarna du ska fånga. Okay, försök att fånga en sjöstjärna, en lax. Ska det där vara en sjöstjärna? Klart. Vad fint. Mycket bra. Hallå, det är något fel på vågen. Min är större. En lax. Ett hjul. Lax och hjul. Tack, tack. Vad fint gjort. Ser ut som din väger mer än min. Kan inte stämma. Nu ska du fånga en haj. En haj. Haj, haj. Jippie. Är det en val? Nu blev alla tre älgarna förvandlade till guldälgar. Men gör det där någonting än så... Försök att hitta kontraktet. Hemma. Det här kommer jag ihåg. Det är labyrint. Ja, man flyttar med mellan flott. Okej. Alltså det är jätteskumt, man spelar med piltangenterna. Alltså det är på ett annat perspektiv, så man går ju inte rakt upp eller rakt ner. Det har jag älskat verkligen, det ska jag tala om för dig. Jag vill inte höra att du har älskat med älgar. Jag får inte bli tagen av andra, jag tror inte det. Oh, nära. Kom bakom ryggen på honom. Ah, det är läskigt alltså. Nu är det lätt, nu är det bara liksom vänta på att han ska gå förbi. Och njom. Fin älg du, följ efter skidspåren. Alltså, men vad fan? Försök följa ormspåret. Ormspåret? What the fuck? Människospåret. Alltså, vad i helvete? Fin älg du, den har jag gjort. Har du sett på idéer? Jag får kolla på det jag spelar in, för det här, jag har jättestora svarta... Jag kan... Så här ser det ut när jag spelar in. Det här är inte det ni ser. Det här är vad jag ser. Ni ser bara den här lilla skärmen. Men jag får ju kolla på mitt inspelningsprogram, för där är allting inzoomat. Lucka nummer sju. Ligger inte den här borta? Isabelle ska spela ett spel med dig. Nej, men vad gulligt. Ja. Nej, inte det här. Vänta, det är memory. Försök att komma ihåg sakerna jag plockar fram. Klicka sen i rätt ordning på dem. Eller är det typ Simon Says, eller jag vet inte vad det heter. Nej, jag trycker på den. Jag trycker på borsten. Fuck you. Nu släcker jag. No shit Sherlock. Vem plockar bort alla sina grejer eller har typ en tom vägg och bara liksom, men vill du spela spel med mig? Jag lägger fram en sak en efter den. Okej, men du skrämmer mig. Se upp för olika hinder i skyn. Plocka extra ballonger om du behöver det. Va? Det är Flappy Bird! Det är Flappy Bird! Ah!
Nej, den här kunde inte så jag tar hjälp. Nu så. Fick du dig allt en tre älg. Ja. Kan jag köra mot dem här? Nej. Det påminner om ett annat spel där man ska liksom hålla på och landa liksom. Så är det på Upptäck rymden med Mulle Mäck, men jag vet att jag sätter någon annanstans igen. Jag vill se om jag kan få... Jaha! What the fuck? Fuck! Åh nej! Nej! Bort med dig! Men fan åker flygplan sådär? Har du körkort på det där? Oj, jävlar. Försök att stoppa de roterande bitarna så att de bildar rätt bild. Men va? Hej! Yeah! Speedrun! Jaha, det är för att återställa. Okej, då har vi kört det. Ta dig över raviner och andra hinder. Du klickar med musen för att sätta ut ett hopp. Jaha, det här gillade jag när jag vängde. Yippie! Kul! Yippie! Vänta här nu. Den där flög. Det var sista hoppet det. Yippie! Äh? Justera medarna. Nej! Här måste jag upp. Alltså, säger han kuk? Han säger bara en kuk. Det låter som att han säger kuk. Säg att... Det där, det går. Säg att det går. Han säger fan kuk. Säg att det inte bara jag som hör det. Allvarligt, va? Det låter som att han säger kuk. Där sa han kul. Okej, det kanske bara är jag. Jag ska klara av det här. Nej! Jag tröcker! Sista hoppet är... Sista hoppet är... Nu ska Lisa lära Kaspar att göra konster på isen. Gör nu likadant som mig, Kaspar. Hepp. Hoppa nu då. Jag gjorde det. Du klarar det hit. Hoppa nu då. Ja, men jag hoppar ju! Den där har jag älskat verkligen. Nu ska jag tala om för dig. Jag vill inte höra om hur du älskar med dina älgar. Vad är det här? Det här var inte här innan. Eller? Whee! Men alltså... Vad är poängen? Det brinner i Nudodalen. Varför? Dra rörbitarna från bilarnas flak med musen. Varför brinner det på utedasset? Fan, det lär inte luta gott. Okej. Jag tror det var Rosa Panten. Vilken dramatisk musik. Oh my god, you're squirting all over. Det var kul att spruta. Oh my god, it's so creamy. Jag vill inte spruta mer. Det kommer bara bli mer och mer barnförbjudet. Som om det redan är en 13-års rekommendation på den här serien. Räkna antalet rökpuffar som kommer ur evighetsmaskinen. Vad är det för rökpuffar? Is she getting high? En, två, tre. Bra! Vad är det här för jävla maskinen? Fyra, fem, sex, sju. Jag behöver inte ens kolla, jag ska kolla Facebook istället. Bra. När snögubben blir röd måste du söka skydd under träden så att inte snögubben smälter. Mhm. Nå, vad söt. Oj, nej, fuck. Nej, det här vill inte jag spela igen. 15. Vad är 15? Nej, men allvarligt, vad är 15? Jag ser 17, jag ser 16, men jag ser inte 15. Nej, men allvarligt, vad är det? Jag ser det inte. Där, just det. Åk i mål innan Lisas föräldrar. Klicka på din skidåkare för att åka framåt i skidspåret. Ska man bara spamklicka, eller? Öka farten. Så, nu fick jag in... Man ska inte spamklicka, okej? Okay? Men vad var det där för jävla deformed varg? Den där älgen har bott. Jaha. Skjut chokladpuddingarna på tomtarna. Yippie! Är det där verkligen chokladpudding? Det ser ut som någonting annat. Men det är liksom en kamel och man, det liksom kommer ur hål. What the fuck? Bra gjort! Jag vill inte kasta mer skit, känner jag. Det spökar hemma hos Isabel. Hjälp Isabella att lägga pussel. Okej, men pussel? Jaha, det var ett simpelt pussel. Jag vill lägga med pussel. Nu fick du en trejälg.
Och den där har jag älskat verkligen. Men jag vill inte höra om du älskar käft, gubbe. Det här såg ut som typ mullmäckorna, jag vet inte varför. Pussar är nice. Nu tog de en bit. Nej, det säger du inte. Nej, du ska vara här. Nej, du ska sitta där. Då bygger jag här borta. Men vad fan, vi har satt ju den där nyss. Nej, men jag vill ha det här borta. Eller fan. Men gud, vad snabba de är. Alltså, jag hinner typ inte med. Det här. Den här ska sitta där och där. Ja! Det där tog länge till, jag trodde. Best titles. Måste jag. Det där gillade jag faktiskt. Fast det blir lite stressigt. Riv Åmans byggnader innan han river dina. Tränk jag skepp! Yes, jag älskar det! Kan man vända dem också? Nej, det kunde man inte. Jag älskar sänka skepp. Men han syns ju vända, mina är ju inte det. Vad fan? Alltså den är ju på 4, så jag behöver inte liksom ta här eller här, utan jag kör typ där. Här uppe tror jag. Här har inte jag kört någonting. En till. Bra, nu fick jag en 3L. Nu blir det svårt. Nu har jag den lilla kvar, what the fuck. Här kan jag sitta, jag fyller hela kartan liksom. Aj, aj, där var det nära. Där var det nära. Du ljuger. Det var nära. Det var nära. Alltså, jag litar inte på det, fuck you. Det var nära. Fuck you, tyst med dig. Alltså jag... Din älg, du. Den har jag gjort. Jag var borta vid höger sida och du sa det var nära. Och ja, det var... Nej. Glimmar fin. Lyssna på Karin och klicka på den sak du tror hon beskriver. Sök efter ett litet motiv som står på något man har kläder i. Tryck på en liten fisk som gjort en tavla. Plopp. Plopp. Det här spelet älskade jag när jag var liten. Hitta en stor, ful fisk. Vad har du emot fiskar? Leta efter något jag kan sitta i. Den här tror jag. Leta efter 12-taggaren. Va? 12-taggaren, va? Ibland går det bättre när man visslar, förstår du. Va? 12-taggaren. Hitta ett bladfärgat bladverk. Tyvärr. Va? Bladfärg, jaha. Nu fick du en 3L och den där har jag älskat verkligen. Jag vill inte höra om du älskar. Tyst med dig. Tryck på något som kan bli väldigt långt. Jag ser ingen penis här inne. Men vadå 12-taggare? Vad fan är det? Din älg. Jag har aldrig hört någon säga att en älg är en 12-taggare. Är det gammalt uttryck kanske? Det var 19. Vart 20? Åh nej! Och man har införskaffat en pejlingsutrustning. Använd piltangenterna. Åh ja. Åh, där. Och man sover. Jag vet inte ens vart jag ska. Ska jag till granen som blinkar eller? Jag ska kika in på bollarna lite. Hatar hela byn Åman eller? Hej. Jag var bredvid, han såg mig inte. Alltså jag hatar såna här spel. Jag hatar verkligen såna här spel. Jag klarar inte av såna här spel. Hinner jag? Ja det gör. Men herregud. Den där lasen gick nyss igenom staketet. Femtelappar. Den gick igenom igen. Bra, nu fick du en 3L. Och den där har jag älskat verkligen. Jag spelar inte igenom andra två nivåerna. Det kan ni fet glömma. Styr snömannen förbi människorna och akta dig för lampornas sken. Nej, det här hatar jag ännu mer. Jag hatar såna här spel. Fuck! Det är väl till och med jumpscared. What the fuck? Jag vet inte om det är första gången jag blir jumpscared på något sätt. Och det var inte så läskigt. Åh gud vad jag skäms. Det är inte min första jumpscare på kanalen. Kolla min Minecraft Let's Play. Där har ni... Jag tror att jag har gjort en privat Minecraft Multiplayer. Där är jävlar. Finns en jumpscare där. Jag blir så jävla rädd. Au, au, au. Au! Oh! Hallå! Hade det skett idag så hade det antagligen låtit typ så här. Vad är det liksom för fötter? What the fuck? 22. Får vi ström nu kanske? För det ligger borta vid strömkraftverket. Grävmaskinskampen. Ja, försök att pricka Åman med snöbollen. Snöbollskrig. Fast med fucking traktorer. Det är
försöker. Nu blev Åman. Men gud. Jaha, det var det. Jag vill inte köra det här igen när jag tänker efter. Men jag vill kunna sätta på strömmen, känner jag. Kan jag göra det efter jag har klart alla spelar, kanske? Vrid träbitarna så att kulan träffar kejsaren utan att trilla i hålen. Ja, i alla fall kulorna ramlat i hålet. Nu gungar. Så? Nej, faktiskt. Det där är ett hål. Jag vill ju se ett annat hål, eller? Fast jag är inte dum. Det var inget. Bra, det var inget. Bra, det var inget. Fuck. Ja. Yeah. Du gungar kejsaren. Okej. Okay. Sista spelet. Det här såg vi på förra Håkan-bråkan. Jag kan inte plocka upp ett mystiskt hål från en vägg. Okej. Okay. Vad gjorde jag nu? Yeah! Nu är jag i fel spel. Åk ut och samla så mycket mat du kan hitta. Åh nej. Åh nej. Fuck. Åh nej. Nej, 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 nej. Okej, så det här är bara en repeat på typ spel nummer 8. Åh nej. Bort. Nej, inte en till. Nej, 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 nej. Fuck. Vad vill ni? Åh nej, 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 nej. Åh nej. Nej, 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 nej. Inga fler flippar. Nej, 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 nej. Inte så här nära slut. Nej, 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 nej. Här var det mycket god mat. Fin eld, den har jag gjort. Va? Jag får spela igen, man kan inte bara få bröd. Samla så mycket mat du kan hitta. Va? Det är repeat på ett annat spel. Oj, nej visst, det hoppar via... Jaha, det är som en compilation på de spelen som var innan med det där. Nej, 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 nej! Fuck! Men hur ska man undvika? Kan man ducka eller? Nej, det kan man inte. Nej! Helvete! Helvete! Tyvärr. Men hur ska man göra för att undvika den? Jag fattar inte, man kan inte... Google! Jaha, nu fattar jag. Okej, okay. Hade inte jag kollat, hade inte jag liksom fått fram det. Så gör man. Tack YouTube. Vad hade jag gjort utan dig? Jag hade inte spelat det här spelet just nu i alla fall. Nej! Det där får du nog ta och göra om en gång till. Va? Det där får du nog... Sätter jag klar nu, sätter jag klar, sätter jag klar. Tack. Vad får vi nu? Sås. Sås. Mm, gott. Okej, sista. Kom igen nu. Åman sover. Det där... Grisröv. Gott. Fitta, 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 fitta. Lugnt. Nu väntar jag nog, för jag vågar inte chansa. Fuck. Säg inte att det där kostade mig spelet, att den buggade fast. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, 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 nej. Åh, det där var nära. Jag hinner inte, jag hinner inte, jag hinner inte, jag hinner inte. Åh, det var precis på stjärthåret. Herre jävlar. Spring, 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 spring för i helvete. Okej, okay. Nice. Då har vi gått igenom luckspelen. Hur får vi igång strömmen? Gröna julkulor. Nu kan du julpynta. Det var penseln också. Med penseln kan du måla husen. Nähä. Okej, okay. Jag måste två gånger. Åh, ett teleskop. Det här är Nudodalen. Wee. Jag bara kollat på mig, hur fan snurrar du så jävla fort? Vad är det här? Här ser du hur många älgar du har fått. De här två är låsta. Jag har en känsla av att det är någonting jag behöver göra. Och jag vet ungefär vad det är. Men jag vågar inte säga det än ifall det inte skulle vara så. Lite ström skulle sitta fint. Men du får igång... Men vänta här nu, vänta. Vi har ingen ström. Men julgranskulorna blinkar.
Hur funkar det? De här två dörrarna är låsta. Eller det är en dörr. Och sen så är det liksom ett block. Det jag fruktar, det är att man måste få guldälja på alla spelen. Hur fan gör man för igång strömmen? Google! 22 är väl fel, det är väl spelet med Åman gällande elverket. What the fuck var det där för ljud? Jag ska få tillbaka strömmen på ett eller annat sätt. Alltså för mig är det här det jobbigaste spelet. Det är inte i alla fall som att jag ska hoppa på bokhyllor i ett fucking bibliotek i 2 timmar och det laggar i alla fall. Okej. Åh. Okej. Var hittar jag den röda nyckeln? Ja, det kan vara den här. Oh my god, jag blir så stressad av allt som rör sig. Ja, så mycket. Vänta, då sa någonting om 22. Sätt att få nyckel. Ja. Tack, Åman. Du lyser dig i. Hur ska jag göra här? Åh, jävlar. Crabrave. Men. En såg man kan göra hål i isen med. Vad är poängen med det här? Tack, tack. Tack! Nej! Helvete! En hacka! Nu jävlar! Nu så. Jag skulle kört Lasse Mästig till Tibyr istället. Nu såg de dig! Helvete! Nu såg de dig! Det gjorde de inte alls! Nu såg de dig! Du skojar! Bara fånga mig. Nu såg de dig! Åh nej! Det där är inte bra. Oh fuck. Fuck. Jag måste ta bort så fort som fan. Allting som kunde gått fel skedde nyss. Det kom upp en notis på min inspelningsprogram att du har ont om diskutrymme. Och sen så stoppades webbkameran efter det. Och sen så när jag då ska ta bort allting i papperskorgen så kraschar spelet. Går det bra? Det går inte bra. Så bra. Nu kan vi fortsätta. Nej, fuck det här spelet. Skynda nu! Jag försöker. Nej, fuck det här spelet. Jag orkar inte. Nu stressar jag. Jag vill bara beklaga mig här. Men, va? Va? Jag träffade ju! Men, va? Men, hallå? Men, hallå? Men, va? Det här spelet är buggat. Du kan placera ut trädgårdskottar vid vissa hus. Ge mig den delade, ge mig den delade. Kom igen. Gärna idag. Hallå? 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 Där, tack. Släck bränder med brandsläckare. Nej, bort med dig. Fucking, fuck, fuck. Jävla, fuck. It doesn't even matter. Jag fick ingenting. Jag kommer inte ens på vägen. Det här är värre än det radarspelet. Åh nej. Vänta, det här är död ända. Nej, du skojar. Nej. Far, hettas jävla pitt, fitt, kuk. Åh, fuck yes. Med ficklampan kan man hitta saker som ligger dolda på mörka ställen. Jag har så jävla dålig minne. Du behöver ett liv. Vilka spelar jag kvar? En tiger. Okej, okay, nice. Hela stan kommer dö. Va? Åh, det där var nära. Hammaren kan du använda på husen. Jag vill bara ha en f***ing nyckel. Fan. Trä. Varför gör jag det här? Så där gjorde jag väl inte. Ett spel kvar, ett spel kvar, ett spel kvar. Borste, kan du städa hus? Nej. Skynda dig! Va, ett till lopp? Nej, vänta, då måste jag börja om. Vad är det som låter? Skynda dig! Jag försöker, gubbjävel! Ibland går det bättre. Fan, det här spelet, ärligt talat. Jag har ett spel kvar. Men jag orkar inte med det här spelet. Alltså jag orkar inte. Jag orkar verkligen inte. Jag vet inte vad som är där bakom. Men det är säkert jättedisappointing. Men oavsett, jag orkar inte längre. Så jag måste avsluta här. För jag måste också kunna få någon sömn innan jag ska jobba. Det här kommer bli kul att redigera. Ja, det är ju alltid kul att sitta dagen innan julafton och redigera en video. Jag bara säger det. Det här är en av de bästa julklapparna jag har spelat igenom. Grafiken ser jävligt nice ut för 2001. Mina spel, vissa är lite kopior av varandra. På något sätt, alltså det är mycket memory-spel. Alltså många av dem är väldigt unika. Det är liksom inte så många repeats om vi ignorerar
julaftonsspelen. De har bland annat bra, och det är liksom olika svårigheter. Och tanken är ju att man ska spela det här ett spel per dag. Men alltså på så sätt, alltså det slår ihjäl liksom en kvart, 20 minuter varje dag på spelet. Det är väldigt bra upplagt. Jag blev inte besviken på något av spelen. Vissa spel var jobbigare än de andra, men rent generellt, jag tröttnade inte på spelen. Och det blev inte så tjatigt heller. Det här spelet är bättre än vad jag kommer ihåg det faktiskt. Claude och Håkan-bråken. Jag tror nästan det. Håkan Brocka hade en bra storyline och allt det här. Det här dock. Yeah. Det är ett jävligt bra julkalenderspel. Betyget för det här spelet bestämde jag redan mig för typ 2 timmar sedan. Och det har inte förändrats någonting. Jag ger... Jag får säga Håkan Brocka. Jag ger Kasper i Nudodalen 9 av 10. Det här är det bästa spelet vi har kört på Nostalgitrip. Det är det. Jag tröttnade inte på det. Det var kul hela vägen. Och det här är ett spel gjort för liksom småbarn. Det här är ett jävligt bra julkalenderspel. Jag rekommenderar det här, verkligen. Det känns som att jag verkligen har underskattat det här spelet också. Jag kommer inte ihåg så mycket av det här. Och det här är 20 år gammalt. Det fyller 20 år i år. What? Jag känner mig så gammal. För jag spelade det här spelet när det kom ut. Det här är inte samma kopia som jag körde med. Jag är svintrött. Precis som vanligt, jag ber om ursäkt över att det har tagit sån tid för mig att lägga upp nästa avsnitt. Jag kan inte lova att jag kommer bli bättre på det heller. Det här är också det 10:e avsnittet utav Nostalgitrip. Och jag hade tänkt att bryta efter avsnitt 10 för att sen göra en liten revamp. Vi får se om det blir det. Jag har inte planerat tillräckligt mycket för det. Jag har lite funderingar i huvudet. Men frågan är bara hur lång tid det kommer ta att göra det. Men ingenting kommer förändras. Formatet kommer se ut likadant. Men det kanske ser lite annorlunda ut när ni kollar på det. Eller när ni hör på det. Det är... Jag har inte riktigt bestämt mig än, men jag har lite planer i huvudet och det snurrar runt. Jag kastade upp en straw poll på förra avsnittet, men den verkar ha slutat funka. För jag har fått in 3 röster och jag vet att minst 7-8 stycken har röstat i alla fall. Men det är typ omröstningen är fryst. Jag vet inte vad det beror på, det är jättekonstigt. Jag har försökt att rösta själv på liksom från andra enheter på andra ställen och rösterna räknas inte. Det är jättekonstigt. Men jag för mig att Habbo eller The Sims var väldigt efterfrågat. Men vi får se om jag kör något av det. Det hade varit kul att inleda nästa säsong med ett avsnitt av Habbo, för det har jag försökt få upp jättelänge. Det kommer spel när det kommer spel i alla fall. Tack för att ni kollade. Nu ska jag gå och lägga mig. Om ni vill få uppdateringar på Nostalgitips så har vi en Facebook-sida. Nej, det är bara jag. Jag har en Facebook-sida. Jag har även Instagram och Twitter och allt det där hittar ni i länk i beskrivningen. Jättestort tack för allt stöd ni har visat mot mig. Ni kan kolla på någon video eller ge tips om något spel eller om någon kommentar på hur det kan bli bättre. Bara kasta en gillning, prenumererat. Allting ni gör, jättestort tack. Det här året har varit något utöver det andra för mig. Men det har varit väldigt kul och jag älskar att spela in videor. Jag tjänar inga pengar på det här på något sätt. Så jag gör det här bara först och främst för att jag tycker det är kul. Och jag tycker det är så kul när ni lämnar kommentarer och synpunkter. Att ni rör på Instagram och Twitter och liksom säger vad ni tycker. Allt det, lämna önskemål på spel. Allt det hjälper så mycket för mig. Jättestort tack. Det är svinkul att höra feedback och kommentarer om det jag gör. För jag brinner verkligen för att redigera videor och hålla på med allt sånt här. Och det är bara kul att dela med sig av allt det här till er. Så jättetack för att ni fortsätter kolla. Men vi ses nästa år. Jävlar, 2022. Då jävlar hoppas att det händer lite på den här kanalen. Men vi får se vad som händer. Vi vet aldrig, man vet aldrig. Stort tack för att ni har tittat. Så hörs vi nästa gång. Nu ska jag gå och lägga mig. Fuck, jag har jobb om ett par timmar. God natt. Puss och kram. God jul. Oj, förlåt. God jul, gott nytt år. Hoppas ni har en fantastisk helg. Vi hörs. Hej då. Och om någon undrar, det står I'm sexy and I snow it på min tröja. Inte bara I'm sexy and.